upprättas det när Stefansson tar sig loss på höger sidan. Går bollen framför mål och då är det 1-0 i Simon Gött som snor åt sig den där bollen som hamnar hos honom till skänks. Men då tappar man lite grann här, lite räkne fel och snor tillbaka bollen direkt. Kronberg, passningen kommer och då är det kvitterat. Emil Wiklund gör sitt 10:e mål för säsongen. Lite här nu för Dalen, så passar man så det är öppet mål. Det där skottet hade gått utanför från Sonidsson, men ändå Klintsten som får bollen på sig. Får man en ny möjlighet och då är det öppet mål och då missar han inte Daniel Sonidsson. Och då är det Umeå-laget som leder den här matchen. Lindholm igen. Ja, den här gången löser han mycket bättre. Åström över till Birgersson. Birgersson upp i krysset. Den där kan inte sitta bättre uppe till höger. Och då är det kvitterat Birgersson målskytt. Ett kontringsläge här. Vycke tar skott utifrån. Och då har Michel Vycke, schweizaren, gett Dalen ledningen igen. Får se någonting här. Åström som skjuter och kollar det skottet från Liam Åström. Och då är det kvitterat. Han tar saken i egna händer här. Den unga talangen. Karlsten. Kronberg in framför mål och fightas med Lindholm. Här är det jätteläge där. Efter där står ju 41-årige Kronberg. Lagkaptenen och han fortsätter att göra poäng. Och då är det Dalen som leder igen. Ligger i underläge i ytterligare en match därefter. Eriksson, ser man kan ändra på det. Eriksson, det gör han ju! Filip Eriksson, han tar sig fram och skjuter och då är det kvitterat efter 4 minuter i den tredje perioden. Enduvenen skickar den långt upp mot Stefansson som inte får med sig bollen. Stefansson nu då, ska han skjuta? Stefansson, och det gör han ju! Ja, vi snackade om att han behöver inte ha så mycket utrymme för att göra mål. Plockar Parsköting ner. Här kommer passningen på bort. Den studsar ju in i mål. Men vad är det för mål som händer i slutet av den här matchen? Och frågan är vad det här kommer att noteras om. Sjögren. Ny boll mot mål. Och den ramlar ju in. Robin Nilsberg är den som avgör. Och det är snöpligt för Dalen. Parsjö Tegner ber om ursäkt. Men det är Robin Nilsberg som blir matchvinnare i den här matchen. Och Storvreta får med sig bonuspoängen och bryter den där negativa trenden med förluster. Tobias Gustafsson alltså som var nöjd med att man lyckas bryta den här trenden. Men lite besviken ändå att det inte blir 3 fulla poäng. Ja, Robin Nilsberg är den som avgör den här matchen. Och se till att man får med sig den här bonuspoängen till slut i en väldigt tight match.